Idag ska vi träffa en tjej som heter Melinda som är otroligt, otroligt krallig. Hon ser i alla fall krallig ut på Instagram. Nej, men skämt åsido, Melinda skrev till mig på Instagram och utmanade mig i en ätartävling och att vi skulle köra lite armar på gymmet. Så jag kände bara, why not? Jag satte mig i bilen, åkte till Västerås och nu ska vi hänga med Melinda. Och hoppas ni är taggade på det här. Jag är taggad som fan. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Like den här videon om ni vill ha någon liknande i fortsättningen. Så kör vi igång. Hej, hej, hej. Ja, nu kör vi. Ja, bra. Ja, kör. Hallå! Tjena, tjena! Hur är läget? Det är jättebra. Ja. Kul att ni är här. Ja, men tack så jättemycket. Tack så jättemycket, tack så jättemycket. Du plingade dörren så hårt så att plingan ramlade av. Vad gjorde jag? Oh my god! Du är så här... Du ska ha sett när jag plingade. Jag tog i så här. Ja! Exakt! Alltså, du har ju jävligt bra armar. Ja, men... Ja, och jag scrollade lite på din Instagram och det är så här, du har ju armgener som fan, eller hur? Jag har alltid tyckt det var skitkul att köra armar. Ja, alltså, det är verkligen, men det är så här, jag ser ju veinen där. Ja, men... Jag har... Okej, den var lite... Ja, men du bara... Ja. Försöker vara blygsam. Men så här, för du skrev till mig på Instagram att du la upp en bild när du gjorde två bicep. Ja, exakt. Det var, ja. Jag la ju upp en bild när jag stod åt en hamburgare. Det var liksom en typ en gorilla i bakgrunden. Okay. Så jag åt en hamburgare. Så var det någon som skrev bara, haha, lite som Sampe. Eller var någon sån där, någon som nämnde mig. Och jag bara... Ja, men jag är lite bickor och burgare liksom. Exakt, ja. exakt. Vi ska träna, ja. Vi ska köra armar självklart. Ja. Armar är kul. Det är kul, du har bra armar. Ja. Och ja. Jag undrar ju liksom vad du bicep-curlar. Det tar vi sen, kanske blir en duell där. Ja, den som tar mest. Det och sen kul. Det är ju en mattävling sen, lite. Ja, oh, gud. Men okej, till alla som kollar och undrar, vem är du? Åh, herregud. Ja, jag började träna för typ, vad är det, 11 år sedan. Innan alla med fitnessindustrin och hej och hå. Sen har jag väl alltid tyckt att det var skitkul att köra på gym. Nu har jag kunnat gå över till att hålla på med sociala medier. Mm. Och lägga upp det jag gör med träning och allt det där. Så folk tycker det är kul. Melinda heter hon förresten. Okej, okay, det är 11 år. Ja, det är sant, 11 år. Och det var ju så här liksom på den tiden när man skulle tvungen att gå till Lidl och köpa kvargen liksom. Alltså det var så här, det var lite just så här. Jag började gymma för typ, för var det 8 år sedan tror jag. Och då var det också så här, det var ändå typ, det fanns lite grejer men det var inte, fanns inte alls som idag. Jag pratade ju med Linus Kalén, vi poddade med han för typ en vecka sedan. Och han sa ju samma sak liksom. Typ när kvargen kom och allt det där. Ja. Men så då, okej, okay, du tränade 11 år, hur gammal är du? Jag är 26. 26. Så det var väl lite där runt 14-15. Ja. Där. Så att det är fan länge sedan. Okay. Men har du, för så här, du är jävligt grov, alltså riktigt krallig. Har du tävlat någonting? För länge sedan. 2017 så körde jag på tyngre. Ja. Och då körde jag någonting som heter Women's Fysik. Mm. Så att ja. Hur gick det då? Typ andra plats var det. Okej. Okay. Så att det gick ju hyfsat bra ändå. Men jag känner vi kanske inte nu att det är liksom prio att tävla igen. Ja, det är så. Närmsta tiden. Men det är ju kul bara att träna. Alltså det är jävligt kul att bara träna. Det är jävligt kul. Liksom. Men alltså styrketräning, alltså styrka, är någonting du vill tävla i eller tävlar? Nej, inte styrka så. Inte styrkelyft eller sådär. Hur ofta tränar du? 6 dagar i veckan blir det. Så att det blir en hel del. Ja, jäklar. Men sen så blir det ju typ som dig att man åker iväg och gör någonting kanske. Och sen så blir det lite mindre. Men nej. Det är skitkul verkligen. Vi ska köra armar och vi får se vad du bicep-curlar. Jag är taggad som fan på det. Vill du att jag ska styra passet eller? Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Nu jag är i din stad, vi ska till ditt gym. Det är klart att vi ska styra passet. Ja, men det blir skitkul. Vi ses på gymmet. Det blir skitkul. Din tid är till 15.52. Ja, men jättebra. Nu är det dags för lite arms. Alltså jag har ju käkat. Alltså, 2 fågfyllgröter i morse. Och det var, klockan, vad var det? Klockan var 9. Nu är det klockan 13.53. Jag är jävligt hungrig. Alltså energin är low. Jag är allergisk som fan och det syns inte nu för att jag har tagit så jävla mycket tabletter. Jag har tagit 3 allergitabletter, Aerius, och 1 kortison. Ni som vet, ja ni vet ju. Och man blir ju lite degig och dippig av allergitabletter. Så tog jag allergina spray också och så vidare. Så, och ingen mat på det typ. Så energin är ju verkligen inte hög nu. Så vi får se hur det här passet blir, jag har ingen aning. Vi löser någonting, det blir kul, det blir bra. Jag har inte, idag är det torsdag, senast jag tränade så var det fredags, så det är nästan en vecka sedan. Jag har varit iväg i Finland med Nocco och grejer och sen var jag på Öland och filmade video också. Så det var, jag har inte hunnit träna liksom. Nog sagt om det, nu drar vi in, vi ska köra på ett jävla gym. Gymmet Västerås, riktigt bra, jag har varit där tidigare. Så följ med. Alltså jag har en speciell stil, hur jag tränar armar. Så vi får se, det ska bli intressant att se. Det är nog inte så som jag kör. Men du har ju bra arms, så det är... Jag lägger ribban högt här. Hur? Ja. Alltså jag brukar ju alltid börja
liksom speciellt mina pass. Vi får se om du tycker om det här. Ja, just det. Fan, det är du som styr passet. Ja. Okej, vad sa du? Vad brukar du köra? Jag brukar alltid köra så här, 2 tyngre övningar, både för biceps och triceps till att börja med. Ja. Så jag börjar typ med triceps och sen kör jag biceps. Mm. Och sen så kör jag kanske 2 till övningar triceps och 2 övningar biceps liksom, för att liksom mata ut. Ja. Så att jag verkligen har all styrka på de här toppsätten på biceps triceps. Vi kan ju testa och se om absolut, du tycker om absolut. Det. Okej, då är frågan, hur högt kan den här inklina? Ja, du ska köra max alltså? Max? Nej! Det är 15! Hade gärna velat haft lite mer, men det är okej, det är okej. Det är inte många som har med. Och du håller i det så här då, springer liksom upp nej, så här? Nej. Och så kör jag typ 4,5 eller 5 i speed. Men det är jag. Jag brukar köra det oavsett om det är bulk eller def. Men jag tycker det är jävligt skönt att bli varm och lite svettig innan man börjar träna. Ja. Man hittar lättare kontakt i musklerna och sådär. Ja, så det, absolut. Det är skönt. Min på bandet. Det är bra. Det är skönt. Det är bra. Ja, men det är ju skönt faktiskt. Nu är man liksom igång. Man var lite seg innan. Alltså jag behöver ju ha det. Jag är ju på def egentligen. Så nu kör vi igång. Få lite energi. Men då kör vi. Känns bra. Vi är på ett jävla gym. Det är löken här. Bara närmare sommaren, du vet. Känns bra. Taggad. Men jag är så jävla taggad på köttbiten. Men vi står inte. 1 kg kött. Sen ska jag käka det. Var mot Joppe på Texas Longhorn eller någonting. Då vann jag en medalj. För jag vann. Tänk att det blir en vinst idag igen. Nu är det Bix and Tricks. Käka 1 kg kött. Vad tror vi det kommer landa? Armarna. Självklart. Vi börjar med att vi får lite blod i armarna bara. Så jag tänker att man kan bara köra 10 på pushdowns, triceps och hamburgers. Ja. Bara switcha emellan liksom. Ja, men jag är med. Då kör vi det. Så vi kör en vikt på där vi kan köra typ 10 då. Ja. Energin är inte riktigt där. Är det så? Nej, ja, men alltså, vad fan. Jag är en mästare på att hitta ursäkter och klaga. Men alltså så här, om jag får klaga lite då. 3 allergitabletter, 4 allergitabletter. Ja, bam. Okay. Plus allergin. Och käkat, vad blir det? 400 kalorier, typ 500. Ja, det var frukosten i morse liksom. Ja, klockan 9. Ja. Ja, det är det väl det. God känsla idag. Alltså man känner på en gång så här, är det, kommer det bli bra pass eller inte? Det kommer bli bra pass. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. 100%, 100%. Det blir ju lite övningar jag inte är van med. Typ squat crash och sådär. Så att, det ska bli kul att se hur han hanterar det. Och sen absolut biceps-curlsen. Kommer han komma upp i mina vikter? Nej, skämtar. Är det skitsnack eller? Nej. Det blir kul det här. Ja. Men när du kör den här, för nu är det... Precis, overhead liksom. Jag brukar köra en hantel. Så här. Ja, du kör så. Så kör jag. Ja. Så kör inte jag. Nej, okej. Okay. Alltså när jag kör med en, då bara känner jag att den bara flyger runt. Jag tänker en... Dålig balans. Bara för att få in rörelse lite grann så kan vi bara ta någon typ av femma eller bara någon liten vikt bara. Liksom, ja, bara för att absolut. Let's go. Ja. Alltså det känns ju sådär för mig. Är det så? Det är någonting med handleden. Jag menar. Men det är, vi kör. Jag tänker vi ligger på lite vikten då. Så får vi absolut säga till om det. Om vi tar en 10 istället för de här femmorna. Ja, tänkte samma. Hur mycket kör av allting? Sets och reps och grejer. Jag brukar köra, alltså jag kör inte så jättemånga övningar. Nej. Men däremot så kör jag de här 2 tyngre övningar till att börja med. Ja. 3 sets. Men försöka ha toppsetet på ungefär. Runt 6 repetitioner, kom upp i den vikten liksom, där klara 6 stycken. Ja, jäklar. Ja. Då är jag helt tvärtom. Ja, berätta. Alltså jag kör ju typ 3 till 5 sets. Ja. Brukar oftast inte räkna reps. Kör bara till failure hela tiden. Ja, det är så. Ja, men jag är i högreppare, alltså minst 12 reps. Alltid. Alltid? Minst. Ah, men gud. Mycket dropset. Vi får se idag. Mycket dropset, mycket superset. Men det gillar jag, absolut. Men jag kör också mycket dropset och superset. Men efter det här tyngre. Mm. Ja, exakt. Vi får se då. Jag kör den här.
Nej. Jag känner mig helt skakig sådär. Ja. Men det ser okult, det funkar. Ja, absolut. Det ser ju ut som att du klarar mer vikt i alla fall. Det ser ju bra ut, absolut. Jag är så jävla dålig att vila mellan mina sets. Ja, det är därför jag är så jävla bra att köra med dem, för då blir jag tvingad. Jag orkar inte. Jag bara, fan, nej, kör jag bara. Ja, men det är så jävla taggad. Ja, det var för mycket. Då blir det ett automatiskt droppset där. Vad sa du att det blev? Nej, men alltså så här. När jag tränar, ja. Och man bara, jag orkar inte vila liksom 2 minuter till nästa set. Nej. Så då, bara, kör jag istället snabbt efter och blir så här, okej. Då måste jag sänka vikten. Och då blir det något, det bildas något ofrivilligt droppset där. Speciellt också om man kör en hand som någonting. Då har jag blivit bättre på alla fall att vila mellan. Ja. Men det är ju det värsta. Ja. Det är ju, man är ju liksom redan igång typ. Alltså allt där det är typ så här, hantel eller rodd eller någonting. Alltså det är så här, där det är en arm i taget. Ja. Alltså fy fan, jag hade en diskussion med min polare om det här förra veckan bara. Ja. Alltså det tar ju sån jävla tid. Det tar sån jävla tid. Så jag ska köra 5 set säger vi. Ja. Alltså ja. Det är ju 10 då. Ja, exakt. Ja, fy fan. Jag hatar det alltså. Ja. Nej. Vi kör till på det här och sen lägger på kanske en 5 till eller så, tänker jag. Ja, det är så pass. Vi kan testa, hur ser det känns? Jag är bara köttet, jag var 1 kg kött. Alltså jag känner någonting i min högra axel, jag vet inte vad det är, det känns inte bra. Nej, håll ner axlarna så att du inte försöker då. Där, ner med axlarna. Ännu mer. Ja, så ja. Där. Det är bara armbågarna som åker ner. Där, snyggt. Upp. Nej, det är fan vad fel alltså. Jag vet inte hur mycket jag kommer klara det. Det är väl då vi kan ta 2,5. Det är rätt bra, Ja? Ja, tack. Nu är det Bix, jag vill köra stång. Jag får ju bäst pumpen här, alltså bäst kontakt. Jag tycker det är den bästa bicepövningen. Ja, det bara behöver inte göra krona till det liksom. Nej. Så enkelt. Vi kör det. Det hade ju ändå varit nice om vi landar på kanske 6-10 reps även på den här. Ja, jag kommer inte börja med 30. Nej. Vi började med 20 så hoppar jag på så. Ja. Det är bra. Ja. Ja, va? Vitskjortan glider in här, vad händer? Hej, Melinda. Hej, trevligt. Jag ska bara köra in snabbt träningspasset. Jag kör lite bänken liksom. Liksom dress for success. Man kan inte vara i Västerås utan att träffa Fredde. Det är min stad. Jag bor ju också här. Nu har jag hört att du som är Mr. Västeråsare. Ja. Du är välkommen. Ja, det är så. Ja, det är du bott här? Ja, varför har jag länge bott här? Det är typ 2 år. Nej, ja, vad fan. Då är kronan säkert lite huvud. Ja. Du ska fixa med att vi ska käka sen då. Ja. Vi kör 30 här då. Ja, 30 kg. Ja, hur är det? Ja, vad tror du? 35 eller 40? 35. Annars kommer jag bara svinga. Ja. Du kanske klarar det. Inte nej, jag. Det är inte säkert. Men vi ska inte svinga, så att vi kör 35. Ja, 35 va. Jag kör som dig nu då. Jag droppar. Ja, men testa. Ja. Då får vi lite influerat av varandra. The pump. Fy fan. Det känns som att du följer allt där i slutet. Det är liksom... Jag fortfarande känner att min biceps ska sprängas efter det. Ja. Nu är det ju fan, det är länge sedan. Exakt. Fy fan. Det här med att armar inte är jobbigt liksom. Det är... Ja, nej, det är helt sjukt. Då gör man något fel. Jag vet inte hur mycket till jag kommer palla med stång alltså. Nej. Alltså jag gillar ju att köra typ en hammer efter den här. Vad tror du om det? Alltså triceps eller vadå? Nej. Hammer. Hammer bara... curls. Okej. Upp bakåt. Fattar.
Ja, absolut. Hur kör vi det? Det var ganska länge sedan vi körde triceps. Ja, du vill köra triceps? Nej. Jag tänker bara liksom... Ja. Man tappar pumpen och... Du vet, men alltså... Vi ska köra tricepsen också, eller? Ja, absolut, absolut. Men det är inte som att man börjar om igen, typ då? Alltså jag brukar köra typ två tyngre övningar, biceps, triceps. Och sen kör jag typ två biceps och två triceps. Okay. Så att det blir liksom... Så att jag inte kör varannan hela tiden. Men vi kan köra triceps. Det... Du väljer helt. Du väljer helt. Jag la bara en kommentar. Ja. Nu, det känns som att veckorna, de är med varma och gående. Ja. Alla kläder som är på mig i den här videon är från Gymshark och det finns en kod som ger er 10% hos allt på Gymshark. Koden är SAM, så om du tänkte köpa nya träningskläder eller andra sköna plagg bara som du vill ha hemma eller när du är ute och går. De här kläderna är inte till bara folk som är på gymmet och tränar och kör hardcore. Utan det finns väldigt sköna t-shirts, snygga t-shirts och sköna hoodies, kortbrallor, whatever, strumpor, allt möjligt. Så om du tänkte köpa någonting, glöm inte att använda koden SAM som ger dig 10% hos allting på Gymshark. Det finns en länk i beskrivningen, annars är det gymshark.se. Okej, nu är det här med curls. Ja. Bix. Ja, bix mot en bänk så här vi sätter oss, lite lutande så att vi verkligen bara koncentrerar biceps. Ja. Inte alls för tungt då, helt enkelt. Nej. Alltså, vad mäter armarna? Fy fan. Nej, men jag... Vad är de? Typ 41 tror jag. Jäklar! Nej, men vad fan är jag? Jo, jag... 45 mot typ en halv. Ja, ja. Det är utan pump liksom. Ja. Men... Säger du är lite bättre form också. Jag vet inte. Men, ja. Nej, det är sjukt. Jag har alltid fått så här jättelätt ådrar också. Okay. Alltså typ en sån här grej, jag vet men inte. Men det här är också så här, jag har bicepsveins. Alltså hur bulkig den är så finns alltid en bickvein. Ja, det är så. Alltid. Ja. Men då kan jag liksom, då kan jag kagge och du vet, allt det där. Det är bara armarna, det är bara bickorna det ser bra ut. Men har du bulkat upp den en gång riktigt så här? Ja. Jag har varit på... 97 har varit mitt max en gång. Ja. Och det, det är fan jobbigt. Alltså det är det här med att typ gå i trappor och liksom leva. Det är fan jobbigt när man... Löka lätt och sådär. Men det gör jag ändå. Så. Det är lugnt. Det jag tycker är jobbigt. Alltså allt fett sätts i ansiktet på mig först. Ja. Jag blir... Det är kinderna liksom. Kinderna. Ja. Jag blir otroligt bulkig lätt i ansiktet. Ja. Det är så här, och det tycker jag är fett jobbigt. Och ja, sen, fast varför vill man hellre ha det då liksom? Det är typ rumpan. Nej men alltså så här, jag hade kunnat gå runt i en bulkig kropp, men ett shreddat ansikte. Då hade jag kunnat gå runt så på sommaren, helt fine. Men mycket varför jag deffar är för att jag vill inte vara bulkig i ansiktet. I ansiktet, är det så? Mm. Hur som helst, nu är det här med curls. Flexa bicep i den här pumpen. Det går inte. Man tror typ så här, man tror liksom att man kommer se typ bättre ut för att man har liksom kött armar. Man bara... Det blir bara klumpigt liksom. Det är knappt några konturer. Du fattar vad jag menar. Det är bara ont. Dagen efter ser alltid bäst ut. Ja. Så här, jag kör ju lite annorlunda. Ja. Jag kör ju de här biceps, triceps och sen så kör jag två biceps och två triceps. Jag vet, det är jättekonstigt. Men alltså, ett armpass, det är en av mina snabbare pass. Hur långt är ett average pass för dig? Armar. Nej men alltså, typ det är inte armar. Okay. Nej men 24, en timme max. Okej, okay, en timme. Så det är inte så länge. Nej. Nu tar det ju lite längre tid för att vi är två och vi snackar och liksom. Ja, det är film och grejer. Ja. Men annars, alltså vi säger rygg eller benpass. Hur länge är du på gymmet? Alltså med cardio och allting? Med cardio allt, alltså max en och en halv timme. Max. Ja. Med cardio liksom allt. Så att, men det beror ju på också. Men armar 45, så det går ganska fort. Okej, okay, men där är typ samma. Jag kan också vara typ en och en halv timme. Speciellt typ när det är def. Ja. Nej, men man ska köra cardio innan och efter. Ja. Ja, men precis. Då tar det tid. Men då behöver vi inte så mycket längre. Alltså det blir så här tre övningar på biceps eller liksom rygg. Alltså det behövs inte mer. Nej, jag vet. Det är det. Hur många kör du? Du körde typ 12. Jag räknar inte. Men någonstans där. Ja. Inte det här gymmet, jävligt nice. Fattar man aldrig att träna på varje dag? Nej, men det är det jag menar. Nej, det här är ju liksom, det är hur bra som helst. Ja. Det är alltså, det är man behöver inte ha det bättre än så här. Nej. Det är återigen där igen. Jag vet att vi har gymmet Stockholm. Och det är bra, fast det här är bättre. Det här är bättre, ja. Mm. Men det är luftigare, det är större liksom. Luftigare, men så här högt i tak, bra maskiner. Ja, men det är bara, men typ som här. Man ser sig själv när man kör liksom och grejer.
Där är vi. Trickor. Ja, push-ups. Så nu ska vi göra ditt favorit och droppsätta lite här då. Ja. Så att, ja, men det gillar vi. Ja, det gillar vi. Det blir kul. Bara kör vi. Mata ut. Ja. Vad är målet med träningen nu? Alltså, vad vill du göra? Alltså, jag har väl inget direkt mål, någon sån där tävling eller sådär. Men alltså, jag vill ju bli ja, stor. Vill bli stor. Alltså, jag tycker ju typ inte att jag någonsin är det. Jag blir ju så här blind. Alltså, det... Du tycker inte att du är stor? Nej. Nej, men skojar du? Nej. Jag vill bygga. Det är, jag hör det. Men det är inget speciellt så här, viktmål och typ, jag vill ha den här kroppsfett. Nej. Procenten och vi ligger på den här vikten. Nej, men som sagt, alltså, jag har ju ändå vägt typ 95 pannor. Jag har ju varit där uppe, så att ändå liksom hålla liksom nu en bra form. Att man känner sig liksom snygg och bekväm och kan gå runt liksom i bikini på sommaren. Ja. Alltså, det är väl bara det. Ja. Bygga och se bra ut. Typ. Ja. Det är väl ganska... Ja, jag har det. Jag tänker att vi ska köra den här. Det är typ en maskin som ändå typ liknande som... Gillar du det? Du gör inte det. Nej, jag fan inte det. Jävligt svår för dem. Ja. Jag har gett några försök under min karriär. Ja, nej, men ärligt. Jag, det är... Nej. Nej, men vi, då får du lär mig. Du lär mig. Kom, men rör alltså, ut. Jag har ett sätt kvar här. Ja, förlåt. Men då började du. Men då också det, eller hur? Eller nej, vänta. Nej, vi är klara. Vi är klara. Sista övningen för idag då. Som inte du gillar, men får se om jag kan få dig att tycka om den efter idag då. Ja, men det blir bra. Ja. Alltså det är det här jag menar. Ja, berätta. Det känns som att jag pressar med axlar och typ hela överkropp. Så jag menar. Det gäller bara att koppla bort allt liksom. Så tryck ner armbågen liksom, så att du bara liksom, du trycker bara med triceps. Och det, jag tycker om att komma upp lite grann liksom, så att det... Ja, men det är okej. Okay. Så att armbågarna är i. Där, precis, vänd. Håll där typ en sekund. Jag tycker om att liksom trycka ut och så tränka triceps liksom. Bara trycka med triceps. Alltså... Jag är ledsen med det. Jag känner... Är det så? Jag känner 5% i trixar, alltså. Åh, jävlar. Nej, men det är... Men det är kanske inte för dig. Jag känner ju bara triceps, alltså. Ja, men... Du vet, det hade jag med den här övningen. Nu är jag dålig på nampa-övningen, men du vet, ryggövningen. Ja, den. Ja, du gillar den eller gillar du inte? Nej, jag älskar den nu. Det är typ min favoritövning. Ja. Från början när jag började köra den. Ja. Första typ 2-3 månader. Nej, men typ 2 månader i alla fall. Ja. Känner bara triceps och typ axlar. Nej. Men det är så här. Sen fick ingen kontakt. Nej. Men man lär ju sig till slut, så det är såhär, det är klart att jag kan lära mig att hitta kontakten här och den blir bra. Men då föredrar du andra liksom. Ja, exakt. Jag fattar. Men nu kör vi det. Jaha, vill du gå han? Nej, men jag ska till ju. Alltså mina armar är så jävla blodfyllda nu alltså. Ja, nej, men du vet, jag är... Det är godkänt. Nej, men det är bra pass, det är bra pass. Ja. Jag brukar köra, men typ som vi gjorde. Ja. Koncentrera mig på en bicepsövning först och, typ, och triceps. Eller så börjar med triceps och biceps, skitsamma. Sen brukar jag köra alltså varannan övning, bicep och triceps. Ja, du kör varannan allting. Ja, ibland kör jag liksom bicep. Medan jag vilar bickorna, då går jag och kör triceps. Ja, jag fattar. Men det är om jag vill ha ett snapppass. Ja, men exakt. Ja. Exakt, absolut, absolut. Men jag gillar det mycket med dropset, superset. Alltså det känns som att ja, men armen ska sprängas liksom. Ja, ja men exakt. Så att det är ju det jag egentligen också kör efter de här liksom tyngre övningarna, de här två första liksom. Sen är det bara mata liksom. Det är så att man är så här. Exakt. Spaghetti. Spaghetti, exakt. Och där är vi nu. Där är vi nu. Let's go! Ja, men nu är det sommar. Ja, men gud. Alltså jag sa det precis här nu off camera att jag har kommit till det stadiet där jag är ingenting nu. Jag är verkligen ingenting. Jag är inte hungrig. Nej. Jag är inte mätt. Nej. Jag är inte trött. Jag är inte pigg heller. Tom. Jag är bara ett rakt streck så här liksom. Men snart börjar bli dags. Ja, alltså jag
jag är ju hungrig. Alltså innerst inne är man ju hungrig liksom. Men det är jag säkert också. Och jag sa också det här att det hade varit så jävla eloge för mig om jag är snabbare än dig att äta upp. Men alltså har du någonsin gjort någon typ av så här hur mycket kan jag äta på en timme eller så här kalorigrej eller så här? Nej. Ingenting. Nej. Men jag har ju alltid ätit alltså sjuka mängder mat. Sen går inte jag liksom och mäter med en klocka liksom. Nej, jag fattar, Jag tror inte det är omöjligt. Nej, jag tror lätt. Du kan lätt käka ett kilo kött. Det tror jag är lätt. Ja. Det blir kul. Vi kör. Vi är hungriga. All right, nu står vi utanför vinoteket. Fredde, välkommen. Här är mitt ställe om vi säger så här. Och Fredde har tråkigt en onsdag kväll liksom. Sitter hemma, jobbar, tjänar pengar. Och bara, fan, jag behöver ett glas. Då promenerar jag ner hit, vinoteket. Det är min polare ställe liksom här. Han jobbar här och det är jävligt nice. Tänk så här, man beställer in några glas vin, man chillar, mår bra till sig. Jag frågade dem så här, jag har en kompis här. Han tränar lite grann där och han är jävligt hungrig. Han vill ha en kilo kött. Och de bara, men vi serverar inte kött på det sättet liksom. Jag bara, men vad fan, det är jag liksom. Det är Fredde. De bara, okej, vi gör så. Så vi har hittat ett ställe här. Så här, de är inte experter på kött. Alltså, det är min polare som kör nu i köket. Ja. Och hans matlagning är väl liksom ett frågetecken. Vanligtvis. Men så här, de har varit jävligt schyssta och låtit oss för det första vara här filma och fixat då kött. Ja. För nu är det kött-challenge. Mm. Ett KG var, den som smäller det snabbast. Fredde, vad tror du? Vem vinner? Vem gör det fortast? Melinda. Ja, du vågar inte säga det här nu. Nej. Ja, ska vi gå in eller? Är ni hungriga nu? Ja, vi är hungriga. Jag krampar in nu. Ja, det är bra. Ja, vi kör. Ja, klar. Det är vi sitter alltså. Hur känner vi? Jag är jättehungrig i alla fall. Ja. Jävla hungrig. Ja, nej. Alltså det kommer bli, nu är det grismode. Alltså bara, det ska bara hävas i. Jag tänker så här, det är en timer på en timme. Ja, fast det är generöst. Ja, det är väldigt generöst. Mm. Jag tror inte det kommer ta en timme. Alltså om inte jag minns fel nu, så jag gjorde det här för typ 3-4 år sedan. Ja. Mötte Joppe. Ja. Jag käkade det på 20 min eller 21-22 minuter någonstans. Jävlar, du tänker att du ska kanske slå det eller vad? Ja, det är ju målet. Mm. Vi får se. Mm. Och jag är så här, energi. Jag har kommit till det stadiet. Jag är inte hungrig heller. Jag vet att jag sa det förut, men jag känner bara energin är så låg nu. Så vi får se om det här piggar upp oss. Men köttet är på en gång, så då kör vi. Åh, herregud. Shit. Och hur känner lukten? Uff, jag behöver en servett direkt där. Jävlar. Jag kan få en servett. Jäklar alltså. Fan, har ni fått in förrätten? Ja. Vänta, är det här allt ni ska äta? Det här är inte den värsta grejen. Jag trodde det var en matutmaning, alltså. Inte en förrätt. Men din är ju lite större nästan, va? Fast det blir nog samma. Samma, du behöver inte känna dig osäker. Din är en perfekt size. Ja. Köttet, alltså. Mm. Varför tydligen? Ja. Vad är du här? Nej, men jag dricker lite vin. Jag drack ett vin precis från 1947. Oj. 1947. Jaha. Jag vill jättegärna äta. Ja, men jag vill kolla när du äter. Ja, men du får stå bakom kulisserna här då. Okej då, gott folk. Köttbiter inne. Du jäklar. Okej, vi har lite sås här. Ja. Rödvinsås. Och vad var det mer? Så. Någonting annat. Men det luktar jättegott. En timme, timer. Den som äter upp fortast vinner. Jag vill att folk pausar den här videon nu och skriver i kommentarerna vem ni tror vinner. Okej? Okay? Nu kör vi. 3, 2, 1. Där är vi igång. Vi kör. Ja. Okej. Okay. Jag kommer inte köra så snabbt där från början. Nej, jag vet. Det är ju fan det största misstagen man kan göra. Och bara liksom. Ja, det här blir ju bra. Okej. Okay. Nu ska vi se hur det ser ut här. Ja, det ser jävligt bra ut här inne. Det är bra. Är det? Mm. Är det antikor vi har? Antikor? Det är bagi. Inte bagi. Det var fan gott alltså. Det är bra. Bra smak. Bra saft. Jag gillar det. Man måste äta de här bitarna där på sig. Allt skattas. Absolut. Perfekt konsistens. Det är inte liksom... Ja, jag gillar det. Kom fram till att det här är ungefär 260 gram protein. Per köttbit. Åh fy fan. Ja. Men jag har inte ätit någonting idag, så att det är liksom allt pengar bara. Det är bara att köra. Jag tar lite sås, tror jag. Ska jag slå nytt rekord, eller? Vad hade du förra gången? Det blev typ 22 minuter, tror jag. Känner du 2 minuter?
Du ska stå dig. Du har fan gått 4 minuter, eller vad är det, tror jag. Hälften är typ ner nu. Nej. Mm. Det är många som har skrivit i många år. Varför möter du aldrig en tjej i en sån här kaloriutmaning eller äta mat? Mm. Ja, nu sitter jag här. Mm. Nu kör vi. Då har du aldrig gjort det. Mm. Jag har det. Nej, det tror jag inte jag har. Nu måste jag liksom representera alla tjejer nu. Ja. Vilka var godast? Eller vad ska jag säga båda? Ja, ta dem. Oh, vad gott. Så jävla gott. Oh. Han tuggar inte. Nej. Nej, men taktiken är ju att ha kul och bara njuta av maten. Samtidigt så här, jag brukar vara dålig, alltså jag brukar prata väldigt mycket om de här grejerna, så jag, nej. Jag försöker vara lite mer tyst och bara koncentrera mig på att äta det. Och det behövs inte tugga så jättemycket, helt ärligt. Det behövs inte. Det är som det jag gör, tugga, men efter fan. Men det var mört, det var mört. Mm. Alltså. Nu kör vi. Nu kör vi. Och fy fan. Jag ska äta efterrätt sen också, tror jag. Mm, mm. Jag har sånt ska schyssta grejer. Mm. Vi är 7 minuter in. 7 minuter in. Det är fan bra jobbat, alltså. Mm. Ja, du med. Fan. Alltså, 1 kilo kött, det är inte så jävla... Det går ändå bra. Det går bättre än jag trodde. Ja. Men du är släppt på tid också. Mm, mm. Ja, absolut. Han är bara chef. Han bara, du tycker inte. Du bara... Ja. Mm. Alltså, vad fan? Jag sväljer med köttbitarna, va? Stor som fan. Ja. Jag trodde jag hade det här. Jag är inte klar än. Jag har inget vatten. Nu snackar vi grann här. Inte mycket kvar. Det här är, den här blir svår alltså. Det är mycket sladder där, men det är lugnt. Fan, vad bra du är. Tack. Vi ser, han tuggar lite. Det är 2 bitar, vi tar den på en. Nej, fy fan. Alltså. Mm. Mm. Nej. Mm. Jag känner mig. Mm. Vad är det där? Vad är det där för bit? Mm. Vad är det där? Mm. Nej. Mm. Vad är det där? Mm. Var det så? Va? Otroligt mycket sladder. Vi slutar där. Inte nice. Okej, vänta. Fan, och du gjorde det ändå. Fast, da. Ah. 11 minuter. Ja, jag känner mig. Ah, shit. Fy fan. Okej. Du vann. Det är bra game. Bra game. Alltså okej, helt ärligt. Det gick lättare än vad jag förväntade mig. Jag trodde inte det skulle gå så här. Det är fan. Men du gjorde det svinbra. Och du har aldrig gjort något så här grej innan. Det är men det. Jag hade ju ätit det här, men det är just det på tid. Alltså, det är just det här. Ja, nej, jag tror 100%, men fortsätt äta om du vill. Eller kanske mätt nu. Jag är ju alltså. Du är mätt nu, ja. Men alltså, vänta lite, jag har ju då halverat mitt rekord. Bara sådär. Ja. Bara sådär. Joppe, hör det eller? Din jävel. Det är det pastet idag. Det är 100%. Alltså, 500 gram här på den armen. Och 500 gram på den armen. Ja, 1 absolut. KG. Alltså, jag är helt seriös när jag säger att jag vill ha något mer. Är du inte mätt? Alltså? Eller är du så här att du skulle kunna liksom äta något gott? Typ? Jag är otroligt sugen på något gott. Ja. Men okej, okay, Melinda. Ja. Bra jobbat, helt ärligt. Vad har du kvar där? Kanske alltså, 250 G typ. Tror du att det är så mycket? Ja, okej. Eller? Jag kanske har fel. Nej, okej. 200 G. Alltså, min sista bit, varför jag sparade den, det var ju en klump med bara alltså slime. Den här. Så det var... alltså, ja. Det var jobbigt alltså. Fan, jag ville ha varit under 10 minuter alltså. Skitsamma. Men om du hade fortsatt, hade du klarat det? Du hade ju klarat det typ på alltså, en kvart kanske? Nej, det tror jag inte. Snabbare, det tror jag. Ja, men alltså, jag gjorde det på 11. Alltså, 4 minuter till, tänker jag. Ja, 4 minuter, absolut. Ja, ja. Det tror jag också. Mm. Så det är bra. Det är bra som fan. Ja, hallå, hallå. Nu är jag klar. Smakar bra? Ja, som fan. 11 minuter. Fick ni ner allt? Allt är nere. Så jag hade velat beställa lite mer, gott och blandat. Här har du menyn. Pizza. Ja. Dessert. Jag tänker, jag har hört att ni ska ha riktigt bra pizzor. Så en pirre och... Något speciellt. Ja, men typ, vem är er bästa liksom? Absolut. Vilken då? Shark 6, det är en land. Är det king-grejer? Ja, men det är så här. 6 delar, en pizza. Ja, men jättenice. Vi kör en sån. Vad är det för efterrätt då? Ja, men alltså en cheesecake. Det lät ju jättetrevligt. Cheesecake och en fin pirre. Ja, en fin pirre. Det löser vi. Ja, tack som fan hörru. Stort tack. Okej. Okay. Jag rekommenderar att ni börjar från den sidan ditåt och det blir starkare och starkare till vänster. Ah!
Jävlar vad häftig pizza. Så kommer desserten alldeles strax. Ja, också. Du ska ha en bit hoppas jag. Jag kör, ja, kan smaka, herregud. Jag vill lite mer tagga på dessert. Det ser jävligt god ut. Jävlar, den här var bra. Det här är den godaste pizzan jag äter. Mm. Sjukt bra pizza. Nej, men alltså verkligen. Vad nice de är. Alltså. Det här är det bästa. Oh shit. Om bara. Kommer jag med mat till här. Du, den där såg inte dålig ut alltså. Den där såg satan. Wow. Oh my god, vad gott det var. Alltså, Fred, varför har du aldrig nämnt det här stället förut? Hade du kommit till att... Västerås så hade jag bjudit dig på vinoteket och alla andra ställen som finns. Det är en av de bättre pizzorna jag någonsin käkat. Ärligt talat. Mm. Sjukt bra. Ja, alltså verkligen. Okay. Jag är inte någon för så här stark. Alltså jag klarar inte av stark på pizza. Men... Jag är inte heller så mycket för det. Nej. Men jag ska ändå... Jag kommer röra mig ditåt. Men jag är lite sugen på den här rackan. Och kolla vad den går för. Det är då en cheesecake. Ja. Var bra. Mm. Riktigt bra. Är den också bra. Alltså cheesecake är ju det bästa jag vet. Ja, det är så jäkla bra. Det är så jäkla bra. Fan, det blir någon så här... Ja, det var bra. Kalori-challenge för mig, typ. Vad som händer? Jag kan inte kontrollera mig själv. Jag bara... Mat, kalorier. Beställ mer. Vi tackar Vinoteket som fan för att vi kom hit. Om ni är i Västerås, om ni är vägarna förbi, kliv hit. Testa en pizza, testa en cheesecake. Mm. Den här köttbiten som vi fick in, det går inte att beställa här. En pizza till! Tack så mycket för att ni har kommit tillbaka och vi ses igen nästa vecka! Ha det bra! Där någonstans tänker jag att vi avrundar dagen. Ja, svinkul dag, verkligen. Det har varit fett kul. Ja. Alltså, gympasset, käket och allt möjligt, lär känna dig lite bättre. Ja. Så det, har vi någonting sista vi vill säga till folket här nu? Kanske något träningstips eller motivation eller någonting? Nej, det var skitkul verkligen. Mm. Och jag tror att jag tog ut dig hyfsat bra på passet i alla fall. Och det gjorde du då. Fick en bra match på mat-tävlingen. Ja. Nej, men verkligen. Ja. Verkligen. Nej, men jag tycker allt har varit jävligt bra. Helt ärligt. Ja. Riktigt kul. Nice. Så med det sagt, ni kan följa henne på Instagram om ni vill. Vi står på skärmen vad ni heter. Det finns länkar i beskrivningen också. Där får man se lite träningskonton och allt möjligt. Ja. Och med det sagt vill jag säga tack och hej. Leva upp oss dig. Vi hörs och vi ses. Glöm inte like och allt det där. Och, vadå? Ska jag skicka upp kameran eller vadå? Ja. Är det det jag ska göra? Ska jag skicka upp kameran? Ja. Får jag göra? Ja, du kan. Skicka upp kameran. Skicka upp den. Tack, Nicola.